15 kilo väger han. Känns som The Beast, Daniel Atterhagen. Har varit med som gladiatorn Beast i Gladiatorerna. Har också spelat överraskande nog Bad Guy i Johan Falk-filmerna. Det är alltid roligt att försöka prestera inför publik. Man steppar upp ännu mer. Man tar i lite extra. Det kändes jätteroligt att bli uttagen till Ninja War. Jag fick liksom en chans att bevisa att jag ska klara det här också, trots att jag inte väger 60 kilo. Min stora styrka är att jag aldrig ger mig. Och jag älskar utmaningar, så det är därför jag är här.